Okej, då är vi här igen. Frukostklubben med Daniel Abrahamsson. Tidig morgon. Han blir inte lämnad i fred av frugan. Hon vill vara med. Tjena, ja. Daniel. Kul att se dig igen. Ja, ja. Hej Christer. Jag hade något du vill ta upp, så kör. Så att det inte blir för långa. Ja, just det. Jo, jag går ju igenom varje kväll alternativmedia i Sverige. Liksom du kör Dagens Vansinne, så har jag någon stående punkt som heter Kvällens Galenskap. Och då var det Samtiden hade en artikel om könsstympning. Som jag tycker är ett bortglömt ämne i vår feministiska diktatur. Alltså de här fejka feministerna, de bryr sig inte alls om vad som händer med sina medsystrar och så vidare. Så att de skrev då samlat att 2015 så uppskattade Socialstyrelsen att 19 000 flickor riskerades att utsättas då för könsstympning. Och så finns det en förening som heter Existera, och deras senaste rön då menar att 75 000 flickor är i riskzonen och att endast 3 fall har lett till fällande dom och att ungefär 40 fall anmälningar per år är det om det här djävulska metoden att skära underlivet på småflickor, va? Men att så få fall har lett till fällande dom under alla dessa år, det visar ju inkompetensen i det svenska samhället, att man helt enkelt man struntar i småflickorna. Och jag har ju tänkt så här, vi har ju skolsköterskor på alla skolor, tror jag i alla fall. Det hade ju, när jag var liten så fanns det ju skolsköterska. Hur svårt ska det vara att dessa skolsköterskor undersöker småflickor från första klass? Och då kan de ju se då om det har hänt någonting när de har varit på så kallad semester, som är ofta en sån här könsstympningssemester, att de åker till Somalia eller något annat sån här underutvecklat land, och att de låter någon idiot där skära sina små döttrar i underlivet. Alltså det här måste få ett slut. Och feminister då, så kallade feminister som, ja, vi har ju då Gudrun Schyman, Mona Sahlin och inom popvärlden, vad heter hon, Sara någonting, va? De bryr sig inte. Det här är inga problem för dem. De vågar inte ens ta i det. Alltså det är så jävla äckligt så att jag blir förbannad bara jag tänker på det. Det här är ju en naivitet också, för att de vill inte ta i det. De vet om det. Men vi har ju importerat det här problemet. Och ja. Har vi tagit problemet, då blir vi kallade för alla de här fula orden som du vet. Du har inte medaljen på dig idag, men nej, jag glömde. Jag missat den. Ja, nej, men ja. Du förstår vad jag menar. Och de här, det är inte bara jag, Sara, Mona Sahlin och alla de här dårarna, Dinamarca, allt vad de heter. De vet att det här försiggår. Men ja. Skulle de stå upp och vara feminister och stå för kvinnornas rätt, då betyder det att vi, du, jag och alla på våran sida har faktiskt haft rätt hela vägen. Det är därför de inte vågar. Då får hellre folket lida. Småtjejerna får lida. Våldtäktsoffer får lida. Det är fruktansvärt. Alltså jag mår illa när jag tänker på sånt här. Ja, och vad har den svenska mannen tagit vägen då? Som, nu ska jag säga ett ord som retar de här fejka feministerna. Att vad har mannen tagit vägen som ska skydda det svaga könet? Det gillar de inte att man säger det svaga könet, men det är det är frågan om. När det gäller fysisk styrka så kan ju inte tjejer försvara sig på samma sätt som män, eller hur? Ja. I'm reporting. You get it from that side. Sir, min dotter skrev ut någonting till skolan. Var det Mandy? Ja, precis. Hon är bakom. Hon behövde skriva ut något i skolan och gör från telefonen. Nej, men
mannen är ju starkare som person. Det finns jättemycket starka kvinnor, det är inte det jag säger. Men om vi nu ska kalla oss för feminister, som är så vansinnigt fantastiskt, världens första feministiska regering, sen tillåter vi det här dårskapet. Vi har världens högsta antal, jag tror ett land i Afrika som har högre per capita i våldtäkter. Vi har könsstympningar. Då finns det inte en enda feminist. Då ligger de under en sten. Men nu ska ju Magdalena Andersson, vår folkvalda statsminister, vända på alla stenar. Du kanske hittar några feminister. Jag vet inte vad du tror. Ja, alltså svenska feminister, de har ju satt fittmössor på svenska männen. Alltså svenska män har ju blivit syltryggar som inte vågar säga ett knyst. Alltså det, och den här skräcken då att bli kallad rasist, att den fortfarande har sån stark makt över människor. Jag ser ju rasist som ett hedersomnämnande. Om någon kallar mig rasist, då vet jag, det betyder att jag tänker. Mm. Jag håller med fullständigt. Jag menar, jag brukar säga det till folk som när de skriker rasist på kommentarsfältet. Jag har barn som är halvblabbar. Är jag då mot mina egna barn? Absolut. Det är vad de säger. Nej, du har en underbar dotter, Mandy, va? Och jag kan ju tänka mig om någon skulle röra henne att då skulle hon råka ut för svarta bältet från Christer Bigander. Det kan jag lova. Ja, min son sa det här om dagen att pappa, du behöver inte vara orolig. Det finns ingenting kvar om någon petar på henne. Nej, jättebra. Du är 18 år gammal. Ja, nej, det är ju så det ska vara. Men i Sverige är det helt handlingsförlamat. Ja. Ja, men det är ju som den här mamman som fick en hel sida i, jag kommer inte ihåg vilken kvällstidning det var, om det var Expressen eller Aftonbladet, som gick ut och sa att jag anmälde inte A-hanen för att han våldtog min dotter, men hade jag anmält honom kanske han hade blivit utvisad, stackaren. Alltså en sån mamma ska inte ha vårdnad över sitt eget barn. Nej, hon hade säkert någon hemlig förbindelse med Kahn eller den där i slusken också. Så att hon ville ju att han skulle vara kvar i Sverige för att få sig ett nummer då, troligtvis. Nej, Christer, kolla klockan. Hur mycket har vi gått nu? 30 sekunder. Det går fort när vi har roligt. Ja, vi hörs imorgon bitti, Denne. Du får leta upp någonting nytt vi kan ta upp imorgon. Absolut. Jag skulle gärna vilja ta upp städerskan som vi har i Rosenbad. Ja, det kan vi prata om. Ja, men då tar vi det då. Ja, det gör vi. Ha det bäst. Tack för idag. Tack för tidig morgon. Hej då, hej då. Sawadee kap. Sawadee kap.